Och då drar vi igång pojkar 0-1-finalen här i Norden Cup 2014. Aranäs med bollen och de på planen verkade vara nummer 17, Jakob Lundahl på Västermyr är den stora drassuten som han får så fint säga. Ska vi se om hans skytte är lika bra som det är beryktat. Där kommer han nummer 17, nu Lindahl. Och så nummer 47 letar in mot linjen där. Och så kommer snabb omställning från Kastrup på danslag. Och som jag vet, som har mött danska lag innan, vet jag att det brukar vara bra kanter. Ja, det är alltså finalen, kanter, pojkar 0-1. Håkanäs och Kastrup. Matchen spelas 2 gånger 20 minuter. Jakob Lundahl. På Aranäs är det ledningen. Målskytt nummer 2, Edvin Myllys. Myllys, kan det stämma? Om det finns någon från Aranäs får ni gärna rätta mig. Men då kör vi på Edvin Myllys från nummer 2. Nummer 2 tar ledningen för Aranäs som ett härligt kant att sluta mellan benen på den danske målvakten Mattias Campbell. Kastrup i anfall där, nu kastade ett skott där. Gjorde han ju nummer 14, va? Nej, 24. 34 till och med hade han på tröjan. Kristoffer Langvall. Över den här gången dock. Myllys. Jakob Lundahl till 54. Erik Rudvall på mitt nio där nu. Och Isak Lindgren Teinban på höger nio. Lindgren Teinban på höger nio. Lundahl. Lindgren Teinban. Och så frikas utgivet där eftersom att nummer 15 Jonas Harby går ut och bryskt snor bollen där. Här kommer inspelet då till nummer 18, Anton Fagerblad. Vackert inspel där också från den stora, stora, stora jobb. Aranäs ledare 2-0, målskytt nummer 18, Anton Fagerblad. Taster upp i anfall nu då, danskarna nummer 34. Langgrad till 15 Harbye nummer 14 i mitten där, det är ju Nikola Schytte, slänger ut bollen hela vägen ut på nummer 30, det är Kristoffer Eiberg och där skjuter han återigen men med mycket större lycka den här gången. Kristoffer Langvall nummer 34. Kastrup producerar 2-1, målskytt 34 Kristoffer Langvall. 17. Och skjuter en så kallad källarstuts hela vägen på 9 meter där. Får inte alls till det skottet. Här kommer Langvad igen då. 17 skär av jättefint mitt i där. Lundahl. Och så kommer ett avslut från nummer 15. Jonas Harby. Rekviterat. Det är 2-2 när Tastrup kvitterar här i Vallalaha i pojka 0-1-finalen. Jonas Harby. Aranäs på lite här nu då. Det är Lundahl. Kommer en så kallad Bogdan-rörelse där. Och så vill de ha in Lindgren Teinbein där i mitten för skott. Men det blir tekniskt fel där och de tappar bollen. Skytte. Langvad. Hörby. Skytte. Till Langvad här är en härlig enligt skolboken stegesättning där. När han tar sig förbi Lundahl och sätter den. 3-2, det är vänt här. Tastar upp tre raka mål. Tastar upp i nu ledningen 3-2. Målskytt 34 Kristoffer Langvad. Och strid får inte tag på bollarna i Aranäs målet nu. När de danska spelarna sätter 3-2. Och det är ju som sagt Langvad som gör sitt andra mål i matchen. Väldigt, väldigt imponerande spelare än så länge i matchen. Langvall ser fysiskt ut. Det kommer ett inspel på nytt då från Lundahl. Och Anton Fagerblad vrider och vänder med Tastrup. Försvaret får ingen straff med sig. Men en varning å andra sidan på nummer 9, David Hockerup. Spelar 2 i det danska försvaret just nu, Lundahl. Fångas upp där precis ovanför foten. Och så testar han ett... No-look-inspel där, utan lycka den här gången. Här kommer kontring nummer 30 i den snabba danska kanten med en mindre lyckad lobb. För där står han säkert, Jonathan Joltan Strid, och ger svar på tal på mig som begärde en räddning från honom. Härligt tålamod där när han står med händerna uppe.
Och Jakob Lundahl återigen ner i golvet upp igen. Får inte alls till avslutet nu, den stora nummer 17. Johan Lundahl. Och där kommer omställningen från Tastrup. Och det går så fort varje gång de vinner. Nummer 15, Jonas Hörby. 2-4 står det på tavlan och det är ledningstastet som gäller alltså här i Nordic Cup-finalen. Och jag får ursäkta om ljudet är dåligt, jag hade lite tekniska komplikationer under förra matchen. Och de kommer nog sitta i eftersom att det är så att planmickens ljud går inte att justera. Så om det är för högt så får jag bara tala högre. Hör gärna av er på Twitter om det skulle vara så att någonting är oklart. Där kommer ett nytt inspel från Lundahl som kanske inte har lyckats med skotten, men inspelen har varit fantastiska än så länge. Han drar ju på sig så mycket folk med sin storlek. Och det verkar vara en riktig krigare där i och med Anton Fagelblad på linjen i Aranäs som kämpar sig till en straff där. Har ju varit nära några gånger tidigare. Lundahl från 7 meter nu istället. Och där gör han inga misstag. Pang sa det. Distinkt. Ordentligt. Det ska det vara. Där man ligger under med 4-2 men inte längre för nu är det reducerat 3-4 mot 17. Jakob Lundahl nummer 17 i Aranäs. Hans första mål. Och Hörby skytte i mitten där. Fyra ställer i Tastrup anfallen. Hörby. Hörby går in igen, ställer inte linjen. Så kommer inte runt allt. Jättebra försvar där från norra spelarna. Skytte till Hörby. Och där gör han en nickbena på strid i Aranäs målet. Hörby och mål igen för Tastrup. Vi har 5-3. Ställningen är 3-5 mot 3-15 Jonas Hörby. Man får komma lite väl nära där och kanske måste se lite högre aggressivitet från Aranäs försvaret när de danska spelarna får skjuta från en 8 meter och där är de ju omotbara. Än så länge i matchen i alla fall. Det är klart det är inte rätt för strid att rädda de skotten när de kommer från så nära håll och är så hårda och väl avvägda. Där är ett tekniskt fel på nummer 54 i Aranäs. Det är ju Erik Rudvall, mittnian där, som gör stegfel. Och då får vi se Tastrup i anfall igen med chans att ta ledningen med 3-6 nu då kanske. 3-5 står det just nu. Här kommer Langvad. Langvad får en varning tilldömd sin fördel där. Det är Jakob Lundahl som blir varnad för någon form av tröjdrag verkar det som. Langvad slår bollen över Rudvall där som ligger ute på ett så kallat 5-1-försvar där i Aranäs nu då han ligger högre upp än de andra som en spets. Langvad gör sitt tredje mål i matchen. Vilken skytt han är. Nummer 34 i Tastrup. Nummer 34 igen alltså. Kristoffer Langvad. Skjuter stenhårt och får ett avstånd som är lite för nära. Därifrån borde han inte få skjuta och strider hjälplös när han får skjuta så hårt och så nära. Langvad. Jättebra avslut, återigen. Oj, vilken satsning. Vilken härlig satsning där från Lindegren Tainbaum. Men stolpen den här gången bara, tyvärr för hans del. Men bollen i Aranäs eftersom att den tar på en fot. Den studsar tillbaka från stolpen och det är alltså en Tastrup-fot. Och vi har frikast Aranäs som fortsätter vara i anfall då. Rudvall. Lundahl. Blir undanhållen där och får med sig ett frikast. Lundahl. Ut till... Oj, ett jättetäck. Vilken uppoffring där av Tastrup-spelare som grinar illa där. Jag såg inte riktigt vad som hände om det var så att han fick en förlängd armbåge där av Lundahl nästan. Givetvis inte medvetet utan en olyckshändelse när han får sån rekyl på sin arm efter skottet där. För han ligger ner och tar sig för huvudet och faller även hårt ner i marken där. Hoppas att det inte är illa med Hörby. Är det väl som ligger ner tror jag. Där kommer han upp igen och applåder kommer i vanlig ordning från publiken. I denna gentlemannaskap. Hårt men ärligt. Nummer 41 där nere, Alexander Rundén ska ta hörnan. Det är Lindgren Tainbaum. Lundahl. Rudvall. Stegar, men det är ju för många steg i när han stegar. Det är ju hela fyra minst då, eftersom man bara får ta tre steg i handbollen i domarna som blåser av honom där. Ännu en gång faktiskt, andra tekniska felet här på kort tid från Rudvall. Fan bättre, här kommer Hörby som bara för någon minut sen låg ner. För någon sekund sen låg han ner. Men det hindrar honom inte från att göra det här målet. 3-7. Och det handlar om Langvad och Hörby just nu i Tastrup. Vilka skyttar de har, danskarna. Rölette nummer 15, Hörby, kämpe bakåt, målskytt framåt. Där kommer i alla fall Lundahl att träffa mål med ett stenhårt skott. Men vilken räddning av Mattias Campbell.
Mattias Campbell alltså, den Jannik Gren liknande målvakten i danskarna Tastrup, ska även upp på vänster ni här. Det här har jag inte sett många gånger i mitt liv. Vad är det för? De spelar alltså målvakt framåt nu för att ha ett övertag med en spelare. Och han släpper ut den på kanten och det är tilldömt straff. Märklig teknik, eller taktik här i danskarna, som ger utdelning direkt. De tar alltså upp Mattias Campbell, målvakten, som vänsternia. Väldigt ovanligt. Ska bli kul att få följa under matchens gång om detta kommer ske oftare. I straffkast. Och det är Jonas Hörby mot Strid i målet. Hörby vinner den kampen. Jonas Hörby. Det är han som leder och banar väg. 7-15 i Jonas Hörby. Tastrup leder 8-3. Lundahl. Lindgren Tainban i ribban. Andra ramträffen för Lindgren Tainban. Oflytt där nu. Och vi har även fått kritik från någon eventuell dansk anhängare som säger att jag ska säga Tåstrup, korrekt danskt uttal, och jag får helt enkelt ursäkta mig. Det är ju alldeles riktigt, det ska ju självklart vara Tåstrup. Och nu får vi se det igen då. Mattias Campbell, den danske målvakten på mitt nio just nu. Han verkar vara ganska duglig som utespelare faktiskt. Då ser vi han börja springa hemåt där så fort ett avslut tas. Han verkar ha rutin. Detta är ju helt klart intränat. Det här körde de innan på, för tränaren i kepp står och dirigerar från bänken. Kan det vara Jeppe Olsen kanske som står och dirigerar det här spelet? De har kört det här innan verkar det som. Kanske är det som har banat väg till dem i finalen. Jag har inte haft turen att få se Tåstrup tidigare i den här turneringen. Här kommer Mattias Campbell och han kommer antagligen inte testa skott eftersom det blir som en västspelare. Men den kommer hela vägen ut efter en härlig rulle till nummer 25. Lintrup som faller som en död cell där när han får en smäll. Och det är klart, det ska inte vara någon kontakt där på kantavslutet. Och det är till och med en utvisning där på nummer 64. Fabian Börjesson i Aranäs. Och det är nytt straffkast, Tåstrup. Och då vet vi vem som ska fram. Jonas Hörby såklart. Hörby mot Strid. Och den vinner Hörby igen, den 7-meterskampen. Jättefin straff där. Hård och distinkt. Mycket det som har varit den danska metoden än så länge. Hårt och distinkt. Båda vägarna, framåt och bakåt. Väldigt resolut lag Tåstrup. Som många danska lag ofta är. Jag efterfrågar fortfarande lite mer kantspel eftersom jag är så van vid att se det från danska lag, särskilt ungdomslag. De brukar anamma ett kantspel väldigt tidigt där. Testar han ett brett avslut där nu, Lundahl, och det är väl inte första ramen för Aranäs direkt. Jag räknar väl till 3 eller 4 än så länge. Har inte marginalerna med sig, Kungsbacka på sönerna. And if we have any Danish viewers, I have to excuse me for not using any English language, and I'm sorry to say that I don't feel comfortable enough to speak English on this live stream, so you will just have to bear with me with my Swedish. Thank you. Tåstrup. Skytte. Och så en felaktig spärr där han använder inte regelrätta tekniker där. David Hocker upp på danska mittsexspelaren där han håller undan Aranäs försvaret. Och där ropar han även efter en offensiv foul. En så kallad styrmerfall vill han få med sig där när Jakob Lundahl kommer i fart och testar att gå ut sida. Det får han inte. Han faller lite tidigt. Jakob Lundahl går ju faktiskt igenom honom. Förbi honom, men han skjuter över. Mattias Campbell klarar igen. Mattias Campbell som nu alltså inte går upp i anfall. Den Jannik Gren liknande danska målvakten. Vackert anfallsspel igen. Härlig rullians i anfallsspelet för Tåstrup just nu. Hela vägen ut. Kant i kant nu när de är 6-5. De utnyttjar verkligen sitt övertal. Men där kommer ett avslut av Langvad. Langvad måste det vara. Som går över den här gången. Han har ju skjutit bra tidigare i matchen, men den här går över. Och då är det bara 4 sekunder kvar på Aranäs undertal. Nytt försök till att få med sig styrmefram från Tåstrup försvaret när den stora nummer 17 Jakob Lundahl kommer framåt för Aranäs, men det blir inget från domarna den här gången heller. Där har vi Anton Fagerblad, krigaren på mittsex i Aranäs, som tar avkastet. Lindgren Feinbad. Ny mittnia där i och med Isak Karlsson i Aranäs ska styra upp spelet för dem nu. Där kommer han återigen genom Jakob Lundahl. Och eftersom Tåstrup-spelarna bara försöker få med sig styrmefall så är det klart att de inte får stopp på honom. Han bara kliver rätt igenom. Nummer 17, Jakob Lundahl. Ett viktigt mål för både han och Aranäs del skulle jag tro.
Och där ligger Hörby ner igen. Det är klart att det är tufft att möta en så stor spelare som Jakob Lundahl. Det kommer göra ont. Men det tror jag inte han räds direkt. Och han kommer förhoppningsvis resa sig här alldeles strax igen. Ganska tuff kollektion där. När Jonas, eller Jakob Lundahl, körde över Jonas Hörby där när han gör 9-4 reduceringen för Aranäs. Vi har alltså 9-4 här, 13-39 in i matchen. Ledning danska tåster upp mot Kungsbacka, sönerna Aranäs i pojka 0-1-finalen 2014 i Norden Cup. För er som är sent inne i den här livestreamen så är det alltså Norden Cup som gäller. Här är Vallala A, jag heter Elias Krantz och kommenterar här hela dagen. Återigen nu då, det är väldigt speciella anfallsspelet med målvakt som mitt i den spelskickliga Mattias Campbell får också göra mål här. Och har man sett på maken, jag sällan, väldigt sällan, kanske aldrig till och med har jag fått se det här med en målvakt. Så spelskicklig anfall. Jättevackert genombrott där från nummer ett, Mattias Campbell, målvakten i Tåstrup alltså, gör mål där. Och ja, det kanske är ett vinnande koncept där, de blir ju trots allt än mer... i anfallet. Oj, vilket mål, vilken satsning och vilket avslut. Anton Fogelblad heter han givetvis. Fogelblad gör mål för Aranäs. Mitt sex tidigare i matchen. Aranäs reducerar åt 3-5-10. Målskytt nummer 18, Anton Fogelblad. Anton Fogelblad alltså, nummer 18, reducerar till 5-10. Mattias Campbell här då, min nya favorit. Mål, den... offensiva målvakten i Tåstrup som nu har en väldigt lång väg hem och de skjuter från hela plan och det gör han ju gallan! Jakob Lundahl. En ifall målet öppet i utlanden där från nästan ja, 35 meter. Väldigt imponerande gjort från en pojke född 0-1. Det är den stora nummer 17. Jakob Lundahl. 6-10 reducerat och Mattias Campbell där, när han får en offensiv fall mot sig så springer han knappt hem till sitt eget mål där. Det är väl det som gör det lite riskabelt med sin målvaktkupa. Att målet faktiskt står tomt när bollen tappas. Och det utnyttjar ju Aranäs på ett jättebra sätt där. Och nu hör vi fansen gå igång. De tillresta Kungsbacka-fansen. Eskaderar Aranäs i symbios här på läktarna. Och det är en härlig stämning i Vallala. Skytte. Oj! Så vrider han och vänder och har sen julafton med sin försvarare där. Nummer 30. Kristoffer Eiberg, men han blir också nekad sin lobb även den här gången, den han testade innan. Och så ny härlig satsning från Fogelblad, men stolpen igen för Aranäs. Måste jag säga att de har aningen otur där, eller otur, det är så sporten är. Bollen är rund, allt kan hända och man kan ha marginalerna både med och mot sig. Och just nu är det mot Aranäs. Tåster upp i ledning, allt jämt, 10-6 efter 16 minuter spelade här i Vallala. Spelar alltså 2x20 minuter här i pojka 0-1-klassen. Och det gör vi när Skytte letar återigen utan på kanten som visar rutin där när han inte tar bollen eftersom att Aranäs spelar i och med nummer 50 Oskar Espung Ek som är på bollen sist där när den går ut över kortlinjen. Hörby och en härlig parad från Joltan Strid i Aranäs målet. Arm och ben sitter ihop där som om de föddes ihop nästan. Vilken räddning, Joltan Strid. Straffkast tilldömt, protester från Hörby. Men är han innanför så är han innanför, då är det straffkast. Man får alltså inte försvara sig innanför den gulmarkerade 6-meterslinjen här i handboll. Jakob Lundahl mot Mattias Campbell. Jakob Lundahl var namnet. Fjärde mål i matchen. Han är ensam bara för någon minut sen gjorde mål från 35 meter. Gjorde mål från 7 meter istället. Aranäs kryper närmare 7-10 mot 7-17, Jakob Lundahl. Och Jakob Lundahl gör alltså 7-10 här när Aranäs kommer närmare. Mattias Campbell i anfall igen. Åh, vad härligt, han kommer tillbaka ner på den bollen. Joltan Strid, han har vaknat i Aranäs målet nu. Bra tecken också av försvaret. Här kommer nummer 17. Lundahl går rätt igenom där och får frikast med sig. Det är faktiskt lite störning på armen där. Från Torstrup försvaret, därav frikastutdelningen. 62 inne på mittsex nu då istället när Fogelblad är uppe på 9 meter. 62, han heter ju så mycket som Isak Karlsson, han spelade ju mittnio för en liten stund sedan. Lundahl, hela vägen ut till Lindegren. Bainbarn. Jättefint kantmål som det blir där för höger nian. Då får han alternera som kant där när det kommer en övergång.
Och nummer 47, Isak Lindegren Tejnberg. Aranäs reducerar 8-10 mot 47, Isak Lindegren. 8-10 här nu och nu kokar det i Vallala. Mattias Campbell upp i anfall igen. Jag kan inte sluta förundras över detta. Alltså, det är en målvakt på mitt nio. Alltså. Det är en målvakt på mitt nio i danskarna. Hörby. Distinkt, hårt och enkelt. Som jag sa tidigare. Danskarnas metod. Väldigt effektiva handbollsspelare. Nummer 15, Jonas Hörby. Och Jonas Hörby har nog sitt femte mål där, tror jag. Kanske. Eller är det sjätte till och med? Jag har inte riktigt markerat ordentligt här i mina papper. Här kommer i alla fall Lindegren Tejnbaum. Och så... krigaren och den stora generalen just nu i Aranäs, Anton Fogelblad, reducerad till 9-11 och han duger bra på mitt 6, han duger minst lika bra på 9 meter, en riktig krigare, nummer 18, Fogelblad. Och Aranäs supportrarna håller uppe nivån här i hallen just nu, inte som att tillresta danska Tåstrup supportrar, så de blir ju överrösta där. Och ska vi se om Aranäs kan få leda. Aranäs-supportarna kan få leda sina pojkar 0-1 här till en vändning. Jakob Lundahl. Bra räddning Mattias Campbell, nummer 1. Mitt nio målvakten Mattias Campbell. Inte ofta man får säga den positionen. Den nu på höger nio när Hörby går mitt nio. Det är ju en punktmarkering där borta på Kristoffer Langbad som hade ett bra skick i början av matchen. De spelar alltså hellre 5-5 här, Aranäs-försvaret. Kanske är därför Mattias Campbell går upp ibland på mitt nio också för att få ner den punktmarkeringen. För att få sitt övertag. 10 sekunder kvar, han ropar någon i fanskaran. Och då gör han ett stegfel där, Fogelblad. Och det är ju klart. Så vi får en slutställning med 11-9 här. För det är två slutt i paus. De första 20 minuterna spelade. Och jag återkommer till er så fort vi drar igång andra halvlek. Tack för den här halvleken. Jag heter Elias Krantz och det är Norden Cup 2014.